vi här då? Nej, här är älgen. Hej och välkommen. Idag är det dags för våran andra älgjaktsfilm från SA-jakt hittills. Och det är från året som har varit. Och vi har väl haft ett hyfsat år. Ja, helt okej. En hel del stolpe ut, men en del stolpe in också, precis som det alltid brukar vara med jakt. Ja, det jämnar väl ut sig i slutändan. Ja. Det känns som det i alla fall. Men vi har ju haft många fantastiska upplevelser i alla fall. Och jag tror att vi hoppar rätt in i en sekvens så att vi blir lite varma i kläderna. Ja, vi kör igång direkt. Jag har varit lite lurad, eller lurad.
som ni kommer få se på filmen så sitter jag och lockar bort över. Och det kommer en tjur. Han är mitt i min vind. Så att han känner väl att någonting är galet. Men han kommer riktigt, riktigt nära. Och det är bara en 20 meter skogskanten. Så att ja, men jag sitter och egentligen väntar på att han ska kliva fram. Så sprakar det till bakom mig. Och jag tycker att jag har hört någonting därifrån. Men inget tydliga lockljud. Men så vänder jag mig om för att titta. Och då kommer den här halvsnygga 4-taggarna upp. Så att nej, riktigt jävla roligt. Ja, men sen Simon fick ju du vara med om någonting väldigt häftigt också. Ja, satt på pass och fick en kviga på mig. Ganska drygt i håll som jag fick smyga in på. Så jag tror vi kikar på den. Absolut. Nu kommer jag sitta lite på pass. Det är en ganska lång myr som jag behöver inte sitta precis på samma ställe utan jag kan vara ganska rörlig utifrån vad som hände. Jag hoppas på någon jaktlycka. Nu kör vi. Avståndet är typ 300 meter. Så att jag ska försöka smyga mig närmare. Se om jag kommer ihåg. Ha tur. Vinden ligger precis rätt. Och bra med skydd bakom några träd så att den ser inte att jag smyger. Ja, ibland ska man ha lite tur. Satt på eftermiddagspassen nästan höll på att slumra. Sitta på pass är man inte världsbäst på. Kommer ut en kviga som jag tror att det är kokviga. På 200-250 meter kanske. Så det är alldeles för långt för att prova att skjuta på en gång. Så jag avancerar lite närmare. Kommer in på 150 kanske. 130-150. Tog dit och skulle. Går vi fram och kolla. Fin liten kviga som gick och beta. Sen, det är ju inte bara vi som skjuter när vi är ute och jagar utan vi har ju faktiskt lite andra passkamrater med oss. Så jag tror vi rullar bara kort och enkelt ett gäng olika klipp. Ja, precis. Så att de får vara med lite också. Årets första riktiga frostmorgon. Och jag har gjort ett litet byte, jag och pappa. Så pappa kommer gå med gamhunden Ossi idag. Och jag sitter på markens förmodligen bästa pass. Ett jättefint pass. Skjuter så väldigt mycket älg där. Så står de bara här ner mot sjökanten så kommer de
smyga ner. Nu är Simon framme på Malmsjön, så att nu kan ni släppa. Väldigt smart att smyga ner. Väldigt frasigt och mycket vatten. Men nu blir det spännande. Som ni såg. Väldigt fina vyer, fin morgon, alldeles knäpptyst. Gräset är fryset. Hoppas vi på en älg på det här så blir det riktigt kul. Idag går vi med gammelhunden Ossi. Han har fått tag på älg. Ja, 1 kilometer ifrån mig. På väg söderut mot vägen i passlinjen. Så vi får hoppas, har vi tur så blir det skjutet därför. Fick jag precis höra på radion att de fick skjuta en kalv för oss. Det är imponerande. Blir 12 år nu. Är väl inte samma fart på han som det har varit, men igår fick vi spåra upp en pinntjur som han tog och vi fick skjuta för han, och idag vart det en kalv. Det är kul när det går bra. Är det på den här sidan ska ligga? Nej, jag brukar lägga upp dem på.
om det går bra då släpper jag oss igen nere vid vackra utskorsningen. Ta riktning norrut. Nu kommer jag på lite färskare älgskit här på tallbacken. Det som har hänt just nu är att jag hörde på radion att Evert har fått skjuta en fin tjur på sitt pass. Och oss är på väg i den riktningen, så att jag tror att vi kommer gå ut dit och hjälpas åt att ta ur den där igen. Så det var kul att det lyckades. Ja, vi är här då, så. Nej. Här är det igen. Det är en fin liten tjur. Ja. En fin tjur. Nu ska vi prova ett litet nytt sätt. Vi är så pass få idag och pappa går med Dio. Jag kommer vara ambulerande passkytt. Hålla västra sidan. Bara sakta följa med Dio när han går i sin sökrundor. Så hoppas vi på att om det kommer lösa någonting att vi står alldeles rätt. Mycket roligare än att sitta still på pass också. Passar mig bättre. Smyga upp en bit här. Fick höra precis på radion att Alex har haft en tjurhälsning. Han hade skjutit ett skott. Den gick undan lite grann, men det har nog gått bra, skulle jag tro. Så det blir spännande att se hur det gick. Yes. Jag har precis skjutit på en tjur till då. Som kom på lock. Men han kom också i vind, så att jag hörde han inte. Jag satt och lockade en 20 minuter kanske och helt plötsligt stod han här borta. Jag fick som skynda mig att slå igång kameran. Eftersom jag inte hade hört någonting så var jag liksom inte riktigt beredd. Och så ja, perfekt. Ja, nu är hundförare på väg. Vi ska titta om det gick bra. Han fick 2 skott av mig, men han haltade iväg väldigt lugnt, så att jag tror att det gick bra faktiskt.
kom här. Dio. Dio, kom här. Här. Kom. Så var det klart. Ja, men om Alex kommer ner och hjälper mig att ta ur och så ser vi hur det ser ut. Och ser det bra ut så kan vi fortsätta en stund om vi vill. Ja, sen så fick ju du vara med om ett riktigt häftigt ståndskall också. Men det kanske inte vart det avslut du hade förväntat dig. Nej, det vart en spännande upplevelse. Då har vi precis krokat lös Dio. Jag är ensam idag med bara Alex då. Så att idag går vi lite som vi känner för. Hej på det. Ja, nu drog han iväg på någonting som verkar lite intressant. Och när jag kommer fram så är det väl egentligen inte vad jag hade förväntat mig. Det visar sig vara en ekorre man skällde på. Jag tror många av er känner igen den här känslan när man har smugit in sig där och visar sig att det är något helt annat djur. Men sen hade ju du en riktigt rolig sekvens också. Eller rolig, men... Ja, men jag satt ju som sagt på pass, eller jag var på väg upp till passet och Alvis kommer fram och så ser jag längst upp på krönet på hygget att det är en ko med 2 kalvar som går där upp och betar. Och som ni ser på filmen så har jag ingen möjlighet att komma till avslut för kulfånget är ju alldeles för dåligt. Men
Men jag fick uppleva dem, pröva locka ner dem. Ingenting funkar, så att det var bara att lyfta på hatten. Ja, det blir inte alltid som man tänkt sig en jaktledig dag egentligen. Men Alex var själv uppe på en mindre mark och smög runt och kollade efter lite älg själv. Kom på en grupp med älgar. Han trodde först var ko med 2 kalvar, men det visade sig nog vara ko med en kalv och så en tjur då. Han sköt ju på sista djuret som var en tjur som har gått undan lite grann. Han har provat spåra lite grann, bara närmsta biten, hitta lite blod och sådär, men vill inte göra så mycket mer, så att jag åkte och hämtade Ossi och är på väg upp nu och ska spåra på den där älgen och se vad som har hänt helt enkelt. Förhoppningsvis så hittar vi den bara där inne någonstans. Som vi ser nu i den här sekvensen så tar skottet i en kvist också som kan ha påverkat till ett negativt resultat. Men du kan ju förklara lite om skott och din känsla. Ja, nej men känslan är väl bra. Jag är lite till höger i bild och jag tycker att jag får in älgen bra i sikte och smälla av helt enkelt. Ja, du upplever väl att det är egentligen en bra träff? Ja, känslan är riktigt bra, så att det känns som en riktigt bra träff. Mm. Då ska vi se. Nu känner han någonting själv också. Antar nu är han i blodfläcken. Här, första. Och sen har han nästa blodfläck kommer här nere. Han har ju sprungit med vid bandet nästa blodfläck dit han sprungit. Ja, precis. Där han är nu, nästa blodfläck. Det här. Mm. Och sen stack han ju. Stack han ju spåren ner och sen och tager in i den. Han verkar ju sugen i alla fall. Stanna och se. Här är kalvspår. Så jag tror att kon och kalven har dragit här. Nu går och kolla vägen. Men kolla här får du se. Jag passar att sätta här då. Ja. Det måste ju vara kalv. Ja, kon och kalv. Och jag har inte hittills sett ett endaste blod. Jag måste ha följt kon och kalven. Så vi går tillbaka och så provar vi att ringa där uppe och se om vi kommer på någonting annat. För vi borde ha så mycket blod där uppe i början så det borde ha funnits mer.
Här någonstans borde. När har de gått över? Kom och se. Kom. Kom. Den är säkert inte långt bort, den är säkert bara här nere. Kom och se. Hålla lite levan här om du kan se. Du kan se antal. Kolla de där spåren. Om man här ser ut att vara ett halvt spår. Du ser här. Det här är väl ett spår. Jag kan tycka att här är ett halvt spår. Men eftersöket fortsätter ju. Det blir ganska besvärligt. Vi får ta ett gäng omtag. Det är ju mycket älg på den här platsen. I normala fall så det var väldigt mycket. Ja, väldigt mycket spår. Ja, spår. Så att vi spårar av tre håll egentligen med bekräftat älg. Men vi har ju inget blod att gå på. Så att jag beslutade egentligen att gå tillbaka igen på skottplatsen och prova släppa på blodspåret. Och Ossi gör ju ett fantastiskt jobb, håller i blodspåret och får tag i den här älgen 1 kilometer bort ungefär. Det som händer sedan är att vi lyckas strula till det så att vi filmar ju inte någonting här och, av många skäl, men nu är det ju ett eftersök och det är lite bråttom. Vi lyckas få se den här älgen över en väg. Står och siktar till och med lite olyckligt, men där kommer ut en, som vi upplevde det först, en kviga. Det kändes ju som att någonstans där kändes som att han hade kanske hamnat på fel älg. Ja, att det var fel älg, men som vi också ser sedan egentligen på filmen så är det ju en tjur som har tappat ena hornet, som gör ju, när han springer åt ena hållet då ser vi ett horn och du vet att det är en tjur, men när han springer och visar andra sidan så har han inget horn. Nej, så att det blir lite missvisande och det är ingen megahorn heller. Så att det syns ju inte när han går över vägen. Nej, det var ju dikeskanten efter, ser vi att han haltar till ner och att det var ett horn på den. Och då såg vi även att det var rätt älg. Rätt älg, ja. Så att det som hände sedan är att vi springer upp i skogen och lyckas genskjuta den på en åkerkant längre upp dessutom. Mm. Ja. Vilken kille! Ja. Ja, man säger så jävla skönt när man ser att det är rätt djur och allting. Ja, man vet ju aldrig. Och som sagt, det är svårt att se när han har... Jag vet inte fan vad han har gjort. Han har ju horn. Vad han missbildat på något sätt. Då har han ju säkert varit skadad. Man säger att de är skadade höger bakben. Ja. Något problem. Nej, det var jävligt skönt. Det förklarar ju varför blodet slutar. Men det här är ju varför det slutade ganska direkt. Kommer ihåg jag sa det förut också. Ja, att det blir liksom att för när du skjuter vommen så här, genom att man inte får ut hål, tandkulan stannar ju nästan alltid i magen. Så blir det att man får lite blod åt det här hållet. Men sen det är precis som att det täpper igen. Ja, alltså om det är vommen eller vad det är som liksom täpper sårkanalen. Så att ofta har man bara blod. I början. Ja, alltså precis i början. Men det är ju roligt att det är så pass mycket blod som det är också. Ja. Men det är ja, där jag sitter nästa. Ja. Den ska sitta. Ja, den är ju ingenting. Så här är en riktig marinad älg. Äntligen när man ska ta rätt på lite kött. Ja. Ja. Sedan har vi ju lyckats med någonting i år också som vi aldrig trott att vi skulle få uppleva egentligen. Men nej, det är väl, det är som jag säger, för mig är det inte så vanligt. Vi fick höra en brunstig ko gå och locka. Och jag vet inte om ni har hört det förut, många av er kanske har det, men när man hör det sådär
IRL så är det ju sjukt häftigt. Vi har det ju på film så att vi kör ljudklippet, så höj upp och lyssna noga på Och så, hur en ko låter. och så är det bara att träna hemma i vardagsrummet och imitera till nästa säsong. Jag har ju också hört det några gånger i den här filmen och några sekvenser, men vill ändå passa på att tacka Ossi. Han blir ju som sagt 12 år i vinter och vi har beslutat oss för att han ska bli pensionär. Det är ju min och pappas första hund kan man säga, och han har varit en fantastisk hund i skogen. Med många fina minnen. Så det är lite vemodigt, men till våren så kommer det förhoppningsvis en ny generation som jag hoppas väldigt mycket. Ja, det är som sagt som du säger, det med oss har varit helt fantastiskt. Många riktigt bra år och nu är det nya som får ta plats. Och det tänkte väl att ni skulle få hänga med på också i den mån det går. Ja. Tack för att ni har kollat. Ja, följ oss gärna på Instagram, prenumerera gärna på YouTube och tryck en tumme upp också om ni gillar filmen, och så vill vi gärna att ni kommenterar och kommer med lite feedback och sånt också. Det uppskattas ju inför kommande filmer och så vidare. Stort tack! Tack så mycket! Mm.